Så. Kan du visa? Nej. Jo. Så, bilen fixar. Snälla. Yes! Ja! Ja, bara lite grann. Just a little bit. Du måste. Jag måste, det var jäkta om du är feg. Vad händer, vad händer, vad händer? What the fuck händer? Vad händer? Vad händer? Vad händer? Åh, oh, fy fan. Conny så åker. Jag vill vara påpekad. Okej, okay. Så jag tänker... hej då, Bastian. Hur mår du, Bastian? Jag är... I Stockholm så spelar det. Why are you so rude? Oh shit. Roebuck, om du inte fucking gått upp på ordlåd, det där svänger. Roebuck! Så jävla. Bra med dina fötter klippa igenom golvet. Gasen i botten. Nej, så såg du Flintstone av den. Han var Flintstone this bitch. Åh! Oh! Okej! Okej då. Visst. Hoppas ni är redo på att dö. I'm always ready. Kraken! Holy boys! Vad fan? Tre vad? Kilometer timmen, äpplen, kilopascal, Roebuck, no, Roebuck, varför gör du så här mot mig? VA? Jaha? Och det är checkpoint! Ja. Oh, det är... What the fuck? What the fuck? Riktig grabb. Oh nej, oh fuck, oh gud, oh nej. Vadå, oh nej? Jag får bara flashbacks till en specifik video jag gjorde när vi... blev jagad av en jävla BTR eller någonting. Vi hoppar in i en hatchback sport, kör upp för en fucking kulle i 200 knyck. Och sen flyger vi en bra bit bara för att ramma rakt in i en sten och dö. Ja, men som sagt, nu vet du hur jag kör nu. Oh no. Så... Åh nej. Jag tappar in och vi bollar. Vi träffar inte stenen i alla fall. Det är bra. Åh oh, nej, Roebuck. Har problem med det? Rufz, Rufz. Åh oh, fuck. Se på det säkerhetsbältet. Jag vågar inte så jävla fort. Never mind, vi flyger. Åh oh, fucking hell. Alltså bara när Roebuck kör. Åh oh, shit, där är outposten. Oh no. Åh oh, jävlar! Satana perkele! Ja, oh, sitt ner! Vad fan? Oh shit! Oh shit, skjut tillbaka. Nej, vad fan är det för fuck? Ja, I flew.
I flew so far away. Jag rullade ner för bergfanet. Hjälp! Jag rullar bara. Ja precis, hela bilen är ju fan rostig så dunkar fan inte på plåten. What the fuck? Vad fan tror hon? Bilen går mycket bättre att köra. Jag tror att ingen skada då. Helt lugna, lugna puckar, lugna bort. Alltså för helvete! Då hade hon fått kuka in i huskanten. Åh för helvete! Åh fuck! Nej men e-girls är specifikt. Asså Roebuck! Det där var fan ett... Jag är så jävla... Rufz fel. Mitt fel. Bilen är klar. Det är lugnt. Rusten. Roebuck, vad fan gör du? Ja men på riktigt. Ja, han är jeep man ser pick. Fan om du har... Säg inte att du har liksom plantat ett sass. Och det var så det hände, ingenting annat. Så kör du. Kör du. Oh! Vill du att jag ska ta över? Nej. Jag vet vad jag gör. Nej. Visste du? Ja, för jag visste att du... Oh shit, jag glömde att det var saken. Hoppa ut! Din jävla katta! Kom, så en bil inte exploderar, gå! Spring! Oh, fan! Oh shit, Jonas. Oh, fuck. Håll i hatten. Hmm. Sitt ner i bilen, Jonas. Oh shit. What the fuck gör du med bilen? Vad fan var det där? Oh, jävlar! Oh! Va? What the fuck? Vad fan är det? Oha, okej. Om jag turnar out då? Oh my shit! Okej, båda tracksen är fucked, resten är okej. Whatever. Okej. Okej. Åh, det...